Oj, det var ett kiss också. Idag har vi vuxenskola för valparna. De ska lära sig att sköta sig mot stora hundar. Och det gör de verkligen. Du då, mamma Läckra, vad ska du göra idag? Du står och tittar på dem bara. Kan du gå och ta kisshögen som är på? Eller kissbörden där. Jag kommer inte, Oskar. Gå inte där nu. Nu går allihop där. Ja, nu går... Nej. Vad gör du då, Melvin? Va? Vad gör du? Hej, pojke. Det där är... Melinda. Maja. Malva. Men hur har du gjort då? Dödskalle. En undersökning. Är det skojigt, Lovis? Va? Är det skojigt, Lovis, med så mycket barn ute? Ja. Och Felix, vad tycker du? Är det skojigt med alla barn ute? Mm. Hej! Alla barn och leksaker. Ja. Nej! Hörru, Oskar. Ja, ja. Så, nu är det bra. Så. Lovis, du är också varp, men du är lite stor varp. När mamma Läckra och vill inte bli tuttad längre, så springer hon undan. Så, nu tar vi paus. 3 minuter. Oj, oj, oj. Tiden går.